Hej! Vi ska stretcha lilla och stora bröstmuskulaturen. Vi kan börja med att hitta en vägg. Armbåge och axel är samma höjd, 90 grader ungefär. Luta fram tyngden och bröst upp en aning. Stretchen bör hållas i cirka 30 sekunder. Nästa position är att höja armbågen. Och likadant där, kliv fram, lägg tyngden framåt och bröst upp